Taylor Hall of Chicago Blackhawks är på skadad reserv. Taylor Hall är på skadad reserv efter ett axelskada på 8:24 av andra perioden och kom tillbaka för tredje perioden men inte för så länge. Hall kommer inte att spela på tisdag mot Bruins i Chicago. Det är en dålig situation. Man vill aldrig höra som sådan om något sådant. Men det var händes ibland. Om du är Blackhawks-fan, vänligen prenumerera på den här kanalen och gilla den här videon. Kommentera den för. Dela den här videon med din familj och vänner. Och vi ses nästa gång.